Hej och välkomna till fredag med The Amazing Gamer. Idag så vill jag bara tacka för 37 prenumeranter och 2591 visningar. Det börjar närma sig upp 3000 visningar, men jag vill gärna ha mer prenumeranter och mer visningar. Det skulle vara jättebra. Jag tänkte lite senare på morgonen att jag ska köra lite GTA 5 online och sen köra lite GTA 5 online och lite Call of Duty Advanced Warfare online och lite FIFA 15 Ultimate Team online då, alltså. Och lite annat, så jag ska, och sen ska jag hitta på, och sen ska jag försöka kolla, eller vara med en kompis, eller vara med en annan youtuber kanske något, och göra en challenge. Jag vet inte om ni gillar mina challenger, eller vet du det här, ni vet de här challenges. Ja, eller de här challengerna, då ska vi, vi ska bara komma på någon challenge som vi kan göra. Jag ska se vad det kan bli för ja, video, exakt, alltså, eller vad det kan bli för challenge. Ni kan skriva på kommentarerna här nere om ni vet några bra challenge som jag och någon av, eller kanske, ja, någon av mina, ja, någon av mina, ja, mina YouTube vänner typ, så här, eller så här, mina, ja, så, alltså de som jag explainar, så här, ni får gärna typ så här, skriva någon challenge som vi kan köra, som vi kan spela in, och sen gör vi den challengen. Ni får gärna skriva några challenges som vi kan göra. Och så här, jag tror att jag ska någon gång försöka så här köpa en kamera eller någonting som jag kan filma med, alltså när jag är ute till exempel. För då liksom ja, sånt. Ska vi säga, i alla fall, vet du, på GTA 5 ska jag försöka att få en Lamborghini, men jag skulle vara jättetacksam om jag fick 300 views, eller 301 views på den här, så skulle jag bli så jätteglad. Då, i alla fall imorgon, ska jag hitta, alltså, köpa en Lamborghini. Ja, i alla fall, ja, då ska jag köpa en Lamborghini då. Och då, i alla fall, ska jag samla upp pengarna till det, och sen ska jag köpa en Lamborghini. I alla fall, alltså jag har börjat fundera vad ska jag göra liksom. Men alltså, har ni sådana funderingar, eller såhär, alltså om ni har några frågor om kanalen eller något annat såhär, så det är bara skriva i kommentarerna, och ni kan gärna skriva i kommentarerna, alltså vad jag kan, vet du, vad jag kan prata om på mina fredagsvideos så här, och så, och ja, ska jag vet alltså inte, alltså liksom, ja, imorgon blir det många videos, eller lite blandade videos, lite blandade videos, alltså vad jag menar med det, det kommer bli lite olika spel. Och plus att imorgon
eller så här, eller då kommer det också bli ja, helblogg med Mr. Gamer kommer bli. Kommer bli. Så där kör jag varenda helger och sen kör jag fredag, det som jag gör nu, så kör jag fredag med The Missing Gamer, det gör jag alltid på fredagar. Och så, både lördag och söndagar, de blir helblogg. Det är så. Och sen, i veckan ska jag försöka filma vad jag gör på veckan. Men jag har ingenting planerat att göra. Jag har ingen planering på vad jag ska göra för någonting än. Men alltså det, jag får se faktiskt. Men i alla fall, men alltså om ni vill spela med mig, alltså på, om ni har Xbox till exempel 360 eller någonting, alltså jag vet inte om det funkar till One, och jag vet inte om det funkar till One att ha, alltså att, men i alla fall på Xbox Live så heter jag The Amazing Gamer, det är mitt spelnamn då. Och ja, om ni vill spela med mig såklart, Minecraft kanske, eller jag tror inte, eller vi säger Minecraft, kanske GTA eller Call of Duty Events varför, FIFA till exempel. Ja, jag ska bara kolla en grej. Ska vi se här. Jag ska bara kolla på lite en grej här. Så vet du det? Tack i alla fall för att ni har kollat, och jag har inte så mycket mer att säga, men för att vi syns i lördagsvideosarna och allt det där, och vi, jag kanske kommer få in, eller om ni vill att vi ska köra mer challenge, så får ni gärna skriva förslag på challenge så vi kan köra. Det skulle vara grymt om ni gjorde, Jag tackar för alla prenumeratörer som jag kommer ihåg. Ni är de bästa fansen jag har. Jag försöker göra så gott jag kan med mina videos. Jag försöker spela allt jag kan. Eller försöker göra så ni är roade. Jag ska försöka skaffa mer spel. Jag lovar. Jag ska bara så fort. Jag ska kolla om jag... Någon gång om jag åker in med Nyköping, då ska jag gå till Games och kolla om jag kan hitta något. Och då det finns ett spel som jag ska, då ska jag. Jag vet att ni har längtat till att jag ska spela Fallout 3.
Jag ska försöka komma någon gång på Nyköping. Jag ska försöka att köpa Fallout 3 som jag kommer att spela. Men kom ihåg att skriva kommentarerna på lite challenge så jag kan göra med mina de som jag brukar spela videos med. Eller spela in videos med. I alla fall tack för att ni har kollat, så får ni ha det så bra som ni trycker på gilla-knappen, prenumerera-knappen och lägga kommentarerna, eller skriva kommentarerna, så syns vi i nästa video. Eller ja, inte nästa video. Ja, nästa video då. Det blir det. Ja, så då hörs vi. Hej då mina gamers, ha det så bra. Så syns vi snart. Jag vet att det här, men alltså när jag är här med PewDiePie, men jag vill bara göra en brofist med. Varsågod, jag vill bara, ingen här med PewDiePie, men jag vill bara göra en brofist till er. Ni är de bästa fansen jag har i alla fall. Jag så syns vi i alla fall. Vi hörs i nästa video i alla fall. Så hörs vi då. Hej då mina gamers. Hej då mina gamers, och då hörs vi i nästa video. Hej då!